Hej! Nu ska jag prata om ordet som relativt pronomen. I den här filmen ger jag information om och exempel på hur som används i det svenska språket. Jag har gjort 3 filmer om ordet som. Som relativt pronomen. Som adverb och som underordnad konjunktion. Och i den här filmen kommer jag prata om som ett relativt pronomen. Vi börjar. Som används som relativt pronomen. När som används som ett relativt pronomen används det istället för att bilda en ny mening och istället för att upprepa det senaste ordet eller orden i satsen. Exempelvis. Jag har en man som heter Niklas. Och det betyder, jag har en man, han heter Niklas. Men istället för att använda en man och sen upprepa han, så kan man använda som. Som syftar tillbaka på det senaste ordet i satsen. Syftar tillbaka till ordet innan. Alltså man, som heter Niklas. Han heter Niklas. Jag har en man som heter Niklas. Vi går vidare. Nimco har en lägenhet som är stor och fin. Och det betyder, Nimco har en lägenhet, den är stor och fin. Och istället för att behöva göra 2 meningar och upprepa det senaste ordet, kan man göra en mening och ersätta en ny mening den med som. Och som syftar tillbaka till ordet innan, en lägenhet. Nimco har en lägenhet som är stor och fin. Anna har en kollega som har covid-19, alltså coronaviruset. Det betyder Anna har en kollega. Hon eller han har covid-19. Men istället för att behöva göra en ny mening och upprepa det senaste ordet kan man använda som. Som syftar tillbaka till en kollega. Anna har en kollega som har covid-19. I lördags tittade jag på en film som var jättedålig. Och det betyder, i lördags tittade jag på en film. Den var jättedålig. Men istället för att göra 2 meningar kan jag göra en mening och använda som. Som syftar tillbaka till en film. I lördags tittade jag på en film som var jättedålig. Intisar har 2 bilar. Som är nya. Och det betyder, intisar har 2 bilar. De är nya. Men istället för att göra 2 meningar och upprepa kan man använda som. Som syftar tillbaka till ordet innan. 2 bilar, orden innan. Här har vi plural men det är fortfarande som. Intisar har 2 bilar som är nya. Igår grattade jag min mamma och pappa som firade bröllopsdag. Och det betyder, igår grattade jag min mamma och pappa. De firade bröllopsdag. Men jag vill inte skriva 2 meningar, jag vill skriva en mening. Och då använder jag som. Som syftar tillbaka på de senaste orden i satsen
Och då är två personer, min mamma och pappa. Igår grattade jag, min mamma och pappa, som firade bröllopsdag. Det betyder att jag sa grattis till min mamma och pappa eftersom de firade bröllopsdag. De firade att det var många år sedan de gifte sig den dagen. Nu har ni fått många exempel på hur man kan använda som ett relativt pronomen. Nu får ni fortsätta träna själva. Lycka till!